En nyhet från Gato Negro. Den här goda chardonnén kan man köpa på Systembolagets beställningssortiment. Beställ den nästa gång du kommer dit. Folk tror inte att jag tycker om boxviner, men det här tycker jag om. Och så ett litet tips. Hur får man ut de sista dropparna ur boxen? Upp och ner. Blås in syra och där kommer de. Beställ Gato Negro Chardonnay i informationsdisken på Systembolaget.